Those were ready to race. Ja, då har vi starten i väg. Alltså, det är Robin Larsson, men vilken grej det är. Skada till Robin Larsson som går upp och tar täten då. Wickelgren 2, Kryan B3, Dahl på en fjärde. Och Hannes Karlsson då i motorskåpet på 150 just nu. Men där kommer attacken på indikanten utav Kryan B på insidan utav Wickelgren. Wickelgren kan inte stå emot den lilla silvriga Toyota Corollan som kommer som ett ihu. Fortfarande fram i täten så är det Robin Larsson som har 4,5 bil längd före då Kryan B. Rumpan fram här, ingång till alternativet. Är inte
inte ett vägvinnande lågvåg. Nej, det är precis som du vet om alla när Pontus Jakobsson ifrån SMK Nyköping tar sig över mållinjen, det vill säga att han är först och får 7 poäng upp på 21 han också. Ekman har vi in på andra, vi har Pontus Eriksson blir trea, Anders Petersson en fjärdeplats, femteplatsen och Gustav Olausson. Har 9 poäng. Ingen Daniel Roto tyvärr. Nej, då går det växellåga mot och Daniel Roto istället och säger det Felixson. Det jävla vad flickor. Thomas Svensson och Grud i Sandfållan. Det är då istället Marcus Andersson som tar sig på en fjärde. Kommer igång Göran och Svensson igen i alla fall. Kommer ut ur Sandfållan. Men det är Felixson. Det är Oskar Åkerblad. Känslan är väl, har ju samlat alla bakgrundsgivare i ett och samma hit här, eller? Ja, så blir nog lottningen att det för sig så, ja. Åkerblad är ju mycket, mycket imponerande körning utav Oskar Åkerblad. Det är en gammal Spett 40 som kommer som på rälser Oskar Åkerblad. Han är inte långt efter och Fierik som det är. David Åkerblad utmanar men kommer inte riktigt förbi, men nu får han då klappa bakänden på Eriksson. Marcus Svensson då i krig med Marcus Andersson. Svensson går ut och tar vallen. Får inte momentum. Svensson hoppar upp och då är det Svensson. Det är Svensson överallt här. Marcus Svensson är det som ställer sig i rakt led in mot räcket där och det är frågan om han kommer ut igen. Bra, det gör han. Hänger med Ulf Eriksson i täten. Ja, mycket, mycket, mycket imponerande på Oskar Åkerblad. Ja, har han ju förvisso kunnat inkörningen. Ja, jag har sett Oskar Åkerblad många tävlingar och den farten och den utvecklingen som Oskar Åkerblad har haft. Den skulle många, många förare i vårt land behöva och hoppas på att de kan få, för att det här är nog något som är mest imponerande jag har sett. Men han har varit högt upp i finalen förut, Oskar Åkerblad, och trivs här på Backabanan. Visst är det så. Målflagg då, och vi ska dela ut en hel drös med poäng. Vi delar ut allra flest poäng till Uffe Eriksson, Oskarshamn. Åkerblad då, en andra plats. Vi får in Marcus Andersson på plats nummer 3. Thomas Svensson, 4. Marcus Svensson har frammannen som sa tack och adjö för Thomas Svensson. Bra start på Linus Svensson och även på ytterkanten och Trejile, men nu bromsar han istället för att kasta sig in. Svensson överlever det där, Trejile likaså, Anders Johansson håller in i kanten. Sedan är det då Stenström, då går Trejile ut och tar alternativet tillsammans också med Glenn Lindgren. Men Linus Svensson har ju inte haft någon lyckad dag så här långt. Han behöver nog verkligen hitsegen nu för att känna att han är med. Ja, det är säkert så. Men så här långt då. Snart 33% avverkat. Så är det han som är i täten. Anders Johansson, Stenström. Kommer det passering då? Ja, det kommer attacken utav Trejile. På insidan av Stenström. Det kan han inte ge igen. Stenström utifrån. Bäst mål av Trejile. Vet
vet ju att den här killen Tobbe Dreyli kan åka bil. Det är inget snack om den saken. Det gäller bara att han ska få till det också. Där kommer han utmana Anders Johansson också på ytterkanten. Ja, snygg omkörning. Ställer han sig lite på tvären då. Men det är Dreyli och kommer Johansson tillbaka. Anders Johansson tar tillbaka sin andra då. Svensson där framme. Ja, han har väl avgjort det här hitet nu är känslan när de råkar där bakom. Exakt samma känsla har jag. Du låter som en stockholmare också när du uttalar ortsnamnet Lidköping. Då vet man inte var det ligger utan det är ju Lidköping. Ja just det. Ja. Jag kallar bara Lidköping har jag hört också. Ja, där kommer attacken ett igen då utan Trejle. Ja då, denna gången lyckas han. Johansson öppnar upp sig lite grann där. Tillräckligt för en Saab 900 i alla fall. Och där stoppar han in näsan då. Trejle, kan det komma en tillbaka kaka här utav Anders Johansson tror? Nej. Jag tror inte det. Och hitseger då till Linus Svensson. Jajamän, 7 poäng till Lisch då. Och så ger vi 5 poäng till Tobias Dreyli. 4 poäng till Anders Johansson. Stenström får 3 poäng. 2 poäng också till Glenn Lind. Och en otroligt jämn start. Men är det så att Mattias Jonsson eller kommer Augusti? Augusti kommer. Mikael Karlsson, Frank Jakobsson och så har vi då Rasmus Eriksson nere på 50 ute i alternativet. Så är det Mikael Karlsson som går som första och enda bil. Och det stiger då två andra platser. Är inte riktigt nöjd med dagen utan nu laddar han och för en hitseger här. Säkert. Ser ut att ha bekymmer för Frank Jakobsson också. Höger fram ligger på, står fel kanter. Pekar åt helt fel håll och det är nog så att det är kört det här inte med Frank Jakobsson. Han viker också åt sidan, vet inte om han stannar där. Nej, Augustin är det kväm. Det är ju en herre Ronny Augustin som alltså har vunnit över 60 karriär. Och var en väldigt, väldigt aktiv förare under 90-talet. Han har nu tagit upp sin karriär igen och satsar på folkrace. Han har väl aldrig släppt folkracer direkt kan man inte säga, men han har väl inte kört så flitigt själv det sista? Nej, han har varit med och... Sen var det en sektion med rallycross bland annat och så kom det fru och barn och massa grejer. Står i vägen för folkracing. Livsfarligt. Ja, så är det. Jakobsson har i alla fall genomslaget förlorat. Han har stannat. Inga möjligheter för Jakobsson överhuvudtaget att ta sig till den avstånd. Ska vi se, jag tar väl en liten pratstund med herr Hagestig. Ja, det tycker jag definitivt du ska göra sen. Vi har dem i alla fall in i mot mål då. Först Helsingborgaren Ronny Hagestig. 7 poäng till honom. Han har 10 upp och 17 poäng i alla fall, ja. Simrishamn. 14 poäng. Ja, tredje omgången sin definitivt. Ja, det är Victor Johansson för Andreas Persson som vet att Alex Wilson. Detta inte det Victor Johansson och det är Andreas Persson. Och det är också den gode Falkenbergaren Johansson som tar sig upp ledningen. En bil ut i alternativet. Det är Albin Park som går ut och tar alternativet i första varvet. Johansson, Gustafsson, Persson och sen då Oskar Karlsson där bakom och Runesson. Det här kommer att gå.
gå undan det här hitet. Vi har ju två fullpoängare så här långt. Det är Robin Larsson som har klarat av 21 poäng. Det är Pontus Jakobsson. Då är det så att Victor Johansson och Andreas Persson har möjlighet till detta också. Just nu är det då fördel Victor Johansson i täten. Gustafsson går in och tar alternativet. Karlsson lika så. Han kan väl Karlsson ner i fältet. Det gör också Gustafsson då. Så vi ska komma ihåg att Andreas Persson har alltså tagit två hitsegrar med marginal. Men han har inte chans mot Victor Johansson. Han blir till och med lite ifrånåkt här. Ja, det, han kan inte hålla samma tempo som Johansson. Ja, det är imponerande att se Falkenbergssonen Johansson där på sista. Ja, vi ser Johansson Persson in och tar alternativet nu här. Gustafsson kommer att plocka en placering. Han kommer inte kunna få Johansson. Och det är också så det blir. Alltså, de kör så snabbt de här förarna så att de gör det tråkigt det här hitet till och med. Mycket, mycket imponerande. Victor Johansson, vi tar han i mål. Så gör vi. Vi kommer att plussas på ytterligare 7 poäng. Han går med i klubben med Jakobsson och Robin Larsson där då. Upp på 21 poäng. En 5 poängare till Gustafsson. Och 4 poäng till Persson där då. Oskar Karlsson. Larsson gör en herrejösses stor start på insidan och istället har det kommit Henke Johansson och sen kommer Larsson. Magnusson då faller ner i fältet, halkar ner till en femte när han var snabbast på lampan och iväg på startrakan. Men nu är det då Henke Johansson och så gör han ett misstag där Henke Johansson går för långt in på kurbsen och då styr han emot och kommer för långt ut. Larsson närmar sig. Han fick ratta den Johansson minner planen. Ja, Filip Larsson. Ja, ja, det bluddrar för Johansson. Ja, det gör det va? Det är ju inte samma skjuts i maskineriet som det har varit i alla fall. Ungefär så. Och då är det Filip Larsson då som tar hand om taktpinnen och trycker Peter Eriksson där bakom. Så har vi då Magnusson och Nyman. Nyman verkar väl ha fått ordning på bilen nu, Alma. Den går definitivt bättre nu än vad han gjort tidigare. Ja, för innan så gick det inte ens elda med bilen. Filip Larsson hitseger, Peter Eriksson 2, Magnusson 3, Nyman 4. Vi får en losering. Johansson, här är du. Det är exakt samma färg på den. Men jag tror ändå att det kan ha varit rätt ordning som du sa där en gång. Jag gjorde en sajda. Och såg framtiden. Stämmer. Men jag är väl redo för att ta emot Filip Larsson, ja, eftersom vi får boxera på Henke Johansson. Ja, det tycker jag du är helt rätt i. Nu så är det målflagga och varningsflagga ute. Filip Larsson har med sig på plus 7 poäng. Då går han upp på 19 i totalen. En andra plats till Peter Eriksson. Jakob Magnusson möntar vid trea. Och så får vi in ett mål. En bra start på hela fältet. Men det är Stenström. Men vågar han viga in det? Nej, det finns ingen plats att viga in det. Det kommer ändå ut en tvåa. Där hade han mega flyt att komma ut
på tvären framför hela fältet. Ut i alternativet så är det Karnegång och Persson som går som de två första bilarna. Och det är så att det är Lindberg, Stenström, Svensson och så jagar Karnegång där bakom. Här kommer det bli tätt. Det känner jag på mig ända in över mållinjen. Och nu ser det faktiskt ut som att Stenström vill åka fortare och kolla Karnegång där bakom. Det är de klara ett alternativ. Tror jag kan vara en klok grej också. Christian Lindberg Stenström kommer ju definitivt vika ut i alternativet. Det gör han. Var kommer Karnevång då? Det är fördel Karnevång. Fångar inte utan han vet nog vad som gäller här i herr Karnevång. Och nu ser det ju faktiskt riktigt bra ut. Mm. Lite trögt för Lindberg tycker jag. Bananen är nere och ut på bakan. Ja, inte man, om han inte har maskin nog eller vad det kan vara. Då ska både Lindberg och Svensson ut i alternativet. De har samlat fältet bakom och då dyker de ner på insidan. Karnevång kommer ju fixa sig upp i ledningen i alla fall. Var kommer Stenström att komma ut sina Lindberg? Kan Lindberg stänga till där? Ja, det gör han. Karnevång håller ledningen och så är det Elof Persson som kommer på innekanten utav Stenström. Och Persson blir stående. Och det blir också Stenström tyvärr. Då kommer Svensson tillbaka upp på en tredje. Ja, Stenström har då tagit vårt gamla alternativspår där i Lindberg istället. Nostalgi. Ja, målflaggan ute. Jonas Karnevång, Skövde, plussar på 7 poäng på sina tidigare 12. Går han upp på 19. Mycket imponerande. Det får man säga. Lindberg får en femma där då. Går han upp på 13 totalt. Svensson får 4 pluspoäng. 8 poäng. Och så har vi Linda Abrahamsson och Ulricehamn längs ut med en 9-poängare. Bra i starten med Linda Abrahamsson gör en kanonstart. Gässingar är hos Ida Lagholm just nu som femma. Linda Abrahamsson alltså. Vi ser ingen Veronica Sahlsten här i detta. Första bilen hon skulle använda måste ju Fredrik och sen Mona Hordals bil och den såg inte mycket snyggare ut. Framträdandet då går upp på 15 totalt. Elinor Haraldsson.
vi också in Jessica och Ida då, plats 4-5. Två av de här förarna vet väl gott och väl om att det inte nu det ska avgöras, utan båda har stora möjligheter till A-final. Nu är det så att Göran som får på sin del bakom i skuffen. Där tar Marika Karlsson som gör det bra på tredje just nu och hänger med de två i tempot där. Definitivt så. Men både Göransson och Lina Persson vet ju naturligtvis att mer i att jaga än att bli jagad, tror jag. Då är det ut på sista varvet här nu.
besiktning. Först är Melker Söderman från Kalmar Motorklubb och Hagstig Motorsport. Mona Widmark från hemmaklubben Skene Motorsällskap. Startnummer 407. Ettan där, i den bilen sitter Kelvin Häggman från Eksjö Folkrace. Thank you.
Möller, Tilla Krusev, Viktor Oskarsson och Leon Johansson är det som vi får iväg. Ja, det är väl Leon Johansson där bakom och ser Harry Hjelm och ser Viktor Oskarsson. Tilla Krusev, Jesper Olofsson, Möller och Agnes Ekström. Men det är Leon Johansson som återigen alltså klipper starten. Det är en riktig startraket han sitter i där, Leon Johansson. Oskarsson. Då är det istället Hjelm som går upp och tar hand om ledningen då för Johansson där bakom. Precis. Då är det frågan om. Det är väl så att det är ja, lät det som det var punktering någonstans. Undrar om inte det var Hjelm. Eller är det något annat som smäller? Är det ingen punktering där väl? Eller är det höger fram? Oskarsson här bakom. När Harry ska ut och ta alternativet så är det bara ja, tappar ner till en tredje då. Vem för Agnes Ekstrand som har stora bekymmer här bakom. Så är det. Felix Lindqvist är väl oss så krokar du upp lite grann, men det är väldigt tajt. Så lägger hon sig precis på Molly där och Kvarnevån. Ja, Milton Stenbäcken alltså klättrar på tok för högt upp på curbsen här och lägger sig betalt. Funktionärerna snabbt framme då, men det är alltså Felix Lindqvist som är uppe i för Elliot Söderberg där bakom. Precis. Och så klarar sig Molly undan med en hårsmån där. Ja, det är en vindruta där som inte är tipptopp på Molly Eriksson kan jag säga, för att det så att Milton landade lite på Molly där och Milton kliver ur. En varm applåder till Milton Stenbäcken. Övriga tar det försiktigt förbi Stenbäcken och hans bil där då. Det gör de. Men så är det inte. Utan Felix har nog klarat av sitt alternativ ändå. Det får vi ju verkligen hoppas, för detta är sista varvet.
vi se, kommer Milton till mig här också. Då kan vi stanna här lite mitt om. Tvättmaskin, är det det som är känslan nu eller? Ja, jag går långt här. Är det värt det? Ja, ja. Det är länge nu. Dagen börjar med en svart flagga och sen en tredje plats och nu är det här. Ingen lyckad dag. Nej, allt åtsen emot mig. Ja, men den oturen du hade idag, då får du tur imorgon. Ja, det får vi hoppas. Ja, det blir Felix Lindqvist, det blir Elliot Söderberg och sedan Kasper Kvarnevång. Nu är det som så här att SXS Nordic